Imagine Dragons on top of the world. Det är P4 Sjuhärad. Du lyssnar till det, Karin och Sarit. Och det är Anneli Påmark och Carl Österberg. God morgon. God morgon. God morgon. Välkomna hit. Vi känner att vi kör något slags tema här idag. Så här. Ja. Hur ska vi göra för att må bra? Ja. Hur ska vi göra för att förändra oss? Vi försökte erbjuda er lite godis här som är kvar från Halloween. Men... nej, men det var liksom blankt nej. Det är helt kört. Ni är aktuella. Ni har skrivit en bok om att bryta eller ändra sitt liv. Vägra följa John heter boken. Nyligen kommit ut. Men innan vi går in på den så vill jag bara kolla hur humöret är hos er idag. Det är den frågan vi ställer på Facebook nämligen. Ja, humöret är utmärkt. Ja. Känns väldigt kul att vara här. Ja, lite pirrigt men väldigt skoj alltså. Mm. Och om nu inte humöret hade varit på topp så hade ni haft krafterna liksom att hinna förändra det innan ni hade kommit hit på något sätt? Bra fråga. Mm. Vi brukar säga så här att vi är väldigt mycket för att vara i det som är äkta. Och det som är sant. Mm. Så att bara förändra sitt humör hur som helst... vet jag inte om vi jobbar med riktigt på det sättet. Nej. Nej. Men givetvis... Men då hade vi lite tur idag att ni är båda på gott humör när ni kom hit, eller? Ja, men man kan inte vara annat än på bra humör när man ska hit. Nej, vad bra. Men du, båda ni, ni hade jobb, ni var inom ingenjörsbranschen på olika håll, men bestämde er då för att helt och hållet ändra om. Hur kunde ni vara så säkra på att ni ville göra något helt annat? Det helt tyst. Ja, säker och säker. Det är så att i mitt fall då så jag fick lite hjälp med att sluta där jag var och fick möjligheten att testa och köra eget, något som jag hade längtat efter i många, många år men aldrig vågat ta steget till. Så att ibland när man liksom inte gör det som man egentligen längtar efter så blir det bra ändå, för att då får man hjälp till slut. Mm. Hur var det för dig då, Anneli? Ja, man kan säga egentligen redan för 25 år sedan så kände jag att jag kanske inte ville köra det här karriärspåret. Så att jag hoppade av redan då och jobbade som hälsokonsult och så här några år. Men sedan så ville jag ha jobbarkompisar och liksom, så var jag tillbaka i det igen. Då. Så jag har jobbat som chef framförallt i 20 år. Men för några år sedan så kände jag att det pockade på ännu mer att göra någonting som var mer jag, som kändes viktigare i ett större perspektiv då. Mm. Så att till slut så kände jag att jag måste verkligen göra någonting annat. Känns det lite som att hoppa ut över vatten när man inte vet vad som finns under ytan? Ja. Absolut. Mm. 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 Är det så här skräckblandad förtjusning eller är det bara obehagligt initialt? Nej, det är definitivt med förtjusning också. Mm. Men just att, och som sagt, den här boken då är ju en... Det känns så viktigt. Mm. Viktigt faktiskt, för att vi... Just det här med att påverka och förändra världen, det är stora ord, men det är faktiskt det vi känner att vi vill. För det finns väldigt mycket som kan bli bättre. Mm. Mm. Ni är helt överens om det här också? Eller? Absolut. Ja. Det är min största dröm, så är det att möta människor på stan liksom, och man känner sig nästan som att man är kompisar redan innan man vet vem det är. Att människor har vaknat upp och förstår att vi alla är lika. Mm. Istället för att spela de här rollspelen som vi håller på med. Och försöka gömma sig och försöka imponera och allt sånt där som pågår hela tiden. Och från det att man är ganska liten också. Ja, ja. Mm. Men du, vägra följa John då? Vi ska prata mer alldeles strax då, exakt vad ni vill med den. Det blir jag nyfiken på. 20 minuter i 9 klockan. Vi har Anneli Påmark och Carl Österberg här aktuella med en ny bok. Ace of Base, All That She Wants nu här i P4 Sjuhärad. Har du missat något, då finns det säkert på webben sverigesradio.se/sjuhärad. Ace of Base, All That She Wants. Kvart i 9 klockan. Anneli och Carl är här. Vi pratar om er bok då, Vägra följa John. Och jag fastnar lite för underrubriken här då. Från lagom vanligt normal. Mm. Det är lite så här svenskt kanske. Mm. Till omåttligt unikt fenomenal. Anneli, du påpekar, det är inte så svenskt då. Nej, precis. Men egentligen är det sådana vi är. Vi är omåttliga och vi är unika och vi är helt fenomenala. Vi behöver bara inse och få tag i den potentialen som vi alla har. Men varför har vi så svårt för att inse det då, menar du? Ja, det handlar ju det som präglingar som vi har med oss sedan vi var barn. Men även i vårt samhälle så
reklam säljs väldigt gärna med budskapet att du duger inte som du är, utan du måste köpa det här, du behöver ha den här bilen, de här kläderna, se ut på det här viset för att duga, helt enkelt. Dricka den här läsken för att bli lycklig och få en massa vänner och bli smal. Så någonstans så är det faktiskt så att det finns intressen i att vi inte ska känna oss så bra som vi faktiskt är. Men går du runt varje dag och känner dig just omåttligt, unikt, fenomenal? Nej, det gör jag inte. Men samtidigt så ofta faktiskt. Mm. Och vårt budskap är ju att använda känslorna som en barometer. Att känna in vad är det jag känner, vad är det jag upplever. Och att alla känslor är värdefulla och har ett budskap. Mm. Men du, ni pratar ju mycket om att kanske byta karriär då. Att man bestämmer sig för att nu hoppar jag ut över det här vattnet och jag vet inte vad som är under och sådär. Men hur kommer man fram till att man vill byta, kanske man har kommit så långt? Det här trivs jag inte med det jag gör idag. Och så vet man det. Men hur vet man vad man egentligen vill? Det är en bra fråga. Mm. Vi brukar säga att de flesta människor vet inte vad de vill. Och anledningen till det är att de stannar aldrig upp och känner efter. Man kanske har en tanke om vad man vill, som har skapats upp i huvudet, och att man tror att oh, det här vore bra för mig, så det ska jag göra. Men den är inte grundad. Den kommer inte inifrån. Ofta kommer den utifrån, precis som det här med reklam, att vi på något sätt ser någonting eller hör någonting, det där skulle jag vilja göra. Men vi har inte verkligen känt efter, är det som är min riktiga längtan? Så att, hur ska man komma fram till det här då? Kan man sätta sig i ett helt tyst rum? Och... Ja, men det är faktiskt att stanna upp och hitta mer närvaro är en jätteviktig nyckel. Mm. Ja. Och var kommer modet sen ifrån då? Att verkligen göra det? Ja. Hur var det i ert fall? När längtan blir för stor så kommer modet. Mm. Så är det. Men så länge vi bara springer på och dövar oss, som vi faktiskt gör med alla möjliga distraktioner, vi har ju våra telefoner och vi stoppar i oss saker och vi stressar och vi håller på, va? Då kommer vi ju aldrig riktigt i kontakt med den här längtan. Och vi kanske behöver känna vår frustration, vår ilska och liksom allt det här andra över att livet bara tickar på och jag inte gör det jag vill. Mm. Så att använda känslorna som drivkraft är grymt. Mm. Men vad får ni för reaktioner nu då? För nu efter den här boken så är ni runt och håller föredrag och så om den. Ja. Märker ni att folk vågar, precis som ni, ta steget? Ja, det är väldigt spännande. Vi får massor med positiva reaktioner på det här. Och i och med att vi även jobbar då som coacher med personlig utveckling och håller kurser inom det här, så har vi fått mängder med folk som vill gå våra kurser bara för att de läser boken. Mm. Och då är ändå inte boken någon reklampelare. Det var vi väldigt tydliga med när vi skrev den. Utan det är bara att de förstår att det vi beskriver, det är någonting de vill ha. Men jag måste fråga, händer det någon gång, så nu måste ni svara helt ärligt, att ni har ångrat er? Nej. Att ni bytte karriär? Nej. Aldrig. Inte trygghet, oro för om pengarna ska rulla in eller vad det nu kan vara för någonting. Vi ser den där läckra klockan som kostar en massa tusen kronor, så känner jag. Finns det någon gång som ni har känt att nej, men jag, dumt att jag lämnar mitt jobb? Nej, faktum är att just det här yttre blir mindre och mindre viktigt. Det kanske låter lite så här asketiskt. Ja, men lite så, tänker jag. Ja, nej, för den lyckan i att känna att det var på rätt plats, som jag har längtat efter liksom i snart 50 år. Liksom där, den är så obeskrivlig i förhållande till det här tillfälliga. För jag menar, jag har ju varit glad när jag fick nya tjänster och kunde köpa nya prylar och åka på de här resorna och sådär. Men den inre tillfredsställelsen, det är någonting helt annat, för den finns med precis hela tiden. Och, så det är ett ärligt svar. Mm. Ja. Mm. Ja, skönt. Anneli Påmark och Carl Österberg är här, aktuella med sin bok Vägra följa John. Roligt att ni tittade förbi. Jättekul att ha er här. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. 9:10 är klockan. Karin och Sarit i studion idag. Jon, han ligger hemma och är lite krasslig. Vi hoppas att han blir frisk mycket, mycket snart. Här är Ed Sheeran. God morgon. When your legs don't work like they used to before.